Nu är klockan 7. Jag ska koppla upp. 1 minut. Pirrigt. Mitt fotointresse började med att jag älskar naturen. Jag hade en önskan, tänk om man kunde måla detta. Men det kan jag inte, så då kanske jag kan fota det istället. Första uppgiften vi fick var att fotografera ljus. Så jag gav mig ut i fredags morse, tidigt på morgonen. 5:30 gick jag upp. Och här är jag då på väg till den platsen där jag tänkte att jag skulle ta mina foton. Men jag hade problem med att hitta en bra komposition. Det jag hittade var lite halvdant, en halvdan komposition med skuggor av träd. Som var lite utmaning för att jag fick ju då dels hitta en bra komposition med skuggan och sen också gömma mig själv i skuggan. Här ser vi det då och hur jag försökte hitta någonting bra här då i detta. Och ja, alltså det blev ju en bild, men det är ju ingenting som jag tycker är något revolutionerande som jag känner att jag kan använda som resultat för uppgiften i alla fall. Men det är som jag har sagt, som hela syftet med den här Creative Being-projektet är. Det är inte perfekt som är viktigt, det är den processen som är viktig. Och jag hade väldigt härlig morgonstund. Jag försökte igen på eftermiddagen. Det finns en annan plats i närheten där jag var i morse då. Som det skulle kunna vara fint där nu i kvällssolen. Vi får se. Det beror lite på för att jag kommer inte kunna se solnedgången för att den kommer ju vara dold. Men jag hoppas ändå att det kommer vara ett fint ljus. Och det är ju ljus som är uppgiften så att jag tänkte att det kanske funkar. Vi får se. Det är den här vin jag funderar på. Nu tittar jag ut genom bilfönstret här, men och så, alltså inte liksom direkt vid träden sådär, utan man går lite nedanför träden där, så har man skidbacken där borta med snö på, som jag tror kan bli fint. Vi får se. Jag står lite tokigt här, så jag tror att jag ska parkera vid återvinningen. Jag bestämde mig faktiskt för att åka ner till vattnet och kolla. Det är så fint här. Ska jag kolla så fint det är här. Så vackert. En av mina favoritplatser. Men jag såg det där molnet som ni ser där borta. Och det tänkte jag att jag skulle testa och leka lite med. Spegeln i vattnet där. Och molnet är ju upplyst av solen, så det blir häftigt tycker jag. Jag ska se vad jag kan göra av det först innan jag åker tillbaka till andra stället, tänkte jag. Alltså ni kommer inte att tro det här, men vet ni vad jag upptäckte? Att jag glömde ta med kameran. Det är ju det här kommer att handla om. Hela det här projektet. Att man kan misslyckas, våga misslyckas och göra dumma saker. Och det är ändå kul att vara kreativ. Herregud. Hur kan man göra ett sånt jävla dumt? Jag tog upp kameran från bilen för att jag hade den ut. Sorry, det kom folk. Jag vågar inte hålla på så här inför folk än. Så att som sagt, jag parkerade bilen ute och körde inte in den i garaget eftersom jag skulle ut igen. Och då tog jag upp kameran. Jag tog ut kameran ur bilen för att den inte skulle ligga där och bli stulen. Och då glömde jag såklart den hemma då. Men jag försöker helt enkelt ta den här bilden med mobilen. Ja, eftersom det gick som det gick den här fotodagen. Det gick inte så bra på morgonen och det gick lite sämre på kvällen, så slutade med att jag faktiskt gav upp här och bestämde mig för att ge mig av till den ursprungliga vyn där vid skidbacken på morgonen istället, för jag insåg att det skulle vara mycket finare i morgonljuset. Så jag gav mig dit igen på söndag och här är jag ju på väg då och stannade bilen på återvinningen den här gången.
Och började här titta efter kompositioner och så. Här var det ju lite mer planerat då. Morgon. Nu är jag på plats igen och ska försöka ta den där bilden då. Och nu är klockan, hon är väl 6:30 kanske, så snart kommer solen gå upp i horisonten. Så, där ser ni, där kommer solen att gå upp snart. Och här är jag nu. Där är backen. Så jag tänkte att kolla lite nu vad som kan vara en bra komposition på det här. Här är en. Sen tror jag att det kan vara fint kanske om man går lite bit bort. Ska vi se. Man kan få lite någon förgrund. Ska se vad det kan bli. Alltså det är så härligt. Nu, kolla, solen stiger alldeles snart upp där. Åh, så fint det är. Herregud. Verkligen värt att gå upp klockan 5 för det här. Då ska vi se om det är hit jag ska gå och få en bra bild. Ska se. Här någonstans. Eller om det faktiskt var bäst där det redan var. Och här kanske. Det blir den där dungan, trädungan där blir lite förgrund. Skulle det här kunna vara en komposition kanske? Titta, nu kommer solen där på berget. Åh, vad fint. Ja, jag springer och hämtar kameran. En annan komposition som jag hittade som jag tyckte var fin. Och det är det där trädet som lyser upp av solen. Det gröna mot den blåa himlen och så vattnet där borta och skidbacken då i bakgrunden. Där tyckte jag var fint. Däremot ser ni, nu ska vi se, den där. Den syns i bild, men det går inte att få bort den kompositionen. Så kanske att man får fuska lite i redigeringen. Om det går. Vi får se. Det blir vad det blir det här. Faktiskt tillbaka till början, höll jag på att säga. Där jag var i början på morgonen här. Jag ska se om jag ser irriterad ut i ögonen, så är det så att mina ögon rinner och blir irriterade när det är kallt. Och dessutom blåser det. Så då ser det ut så här. Och nu har ju solen gått upp och golden hour har väl precis slutat, för nu börjar det bli lite mer dagsljus liksom. Men jag tyckte ändå att tappa balansen. Jag tycker ändå att jag ska se lite då. Jag tycker ändå att det blir fint nu med när solen kommer upp och det blir lite skuggor också, så här, som ger lite intresse, tycker jag i alla fall, i bilden då. Så att jag tänkte jag ska ta den igen. Vi ser. Nu får gå om kameran. Så där ska vi se. Oj. Så då. Tänkte jag. Jag ska försöka kanske att jag ska zooma in lite för att få bort lite i förgrunden där. Ska fokusera lite. Jag tänkte jag ska fokusera där borta. Så.
Jag tror att det var faktiskt det sista. Nu tänker jag faktiskt njuta av att vara ute bara. Sitta och titta på den här utsikten och bara ta in friden. Det är synd att man... det är väldigt fint här och det är väldigt fint att bo där jag bor. För det är nära stan men ändå landet. Jag vill säga, det är nära till sådana här vyer. Men man hör ju hela tiden i bakgrunden lite trafikbrus och där. Det är lite synd. Men man hör ju fåglarna också. Så att de ska jag sätta mig och lyssna på nu och njuta av den här morgonen. Den fantastiskt fina morgonen. Medan jag satt där och fikade och njöt av solskenet och fågelsången och den vackra utsikten så såg jag en till komposition. Och nu är det ju inte samma fina ljus som det var i morse. Tyvärr så önskar jag hade upptäckt den här vyn tidigare. Men det är ju också någonting som jag tror man måste lära sig, att man får ge sig själv lite mera tid. Att hitta rätt liksom. Verkligen ge sig tid att gå runt och titta och se på olika kompositioner innan man liksom bara bestämmer sig för någon, som jag gjorde. När ljuset ligger så här och det blir lite skuggor och så där, så är det fint också. Så jag tar den här bilden även om den inte är the golden hour fina ljuset utan verkligen dagsljus. Men jag tycker bilden är fin så jag tar den ändå. Nu är det kanske lite mer vykortsaktigt ljus i den. Sådär. Men vad gör väl det? Man ska ta om de bilder man tycker om helt enkelt. Och vad är det då jag står och pratar om? Så, titta. Det här. Nu ska vi se. Den här vyn tyckte jag var fin. Så. Och så har det kommit en molnbank liksom över skidbacken där som jag tyckte var jättefin. Som också ger lite intresse till bilden då när den nu inte är så kanske det roligaste ljuset så. Så tycker jag att det blev en liten detalj som var fin i bilden. Så att jag tänkte jag ska testa och se. Så. Där är den då. I kameran. Jag tycker det var fint faktiskt. Så där. Får vi se vad det blir för bild som jag väljer i slutändan. Det får vi se. Men jag tror att det där faktiskt blir att jag är klar helt enkelt. Så att jag ska börja packa ihop och ta mig till bilen och åka hem och äta frukost. Och duscha och göra mig i ordning ordentligt. För det orkade jag inte göra 5:00 på morgonen. Så det var det. Det var det här klart så länge. Hej så länge!